Paolo Roberto, vi har spelat in en timme TV-fabriken om ditt liv i TV. Hur var det här? Ja, men jag har ju gjort en del TV. Jag började 93 tror jag på TV. Så att lite att man har gjort rätt mycket TV känner man. Man tänker inte så ofta på det. Så man fick liksom, ja just det, så gjorde jag det där. Det var kul. TV-fabriken i Nacka den här veckan med en före detta TV-medarbetare, får man väl säga, Paolo? Det får man nog säga. För det har blivit mycket TV för dig, inte minst Robinson, Farmen, Pengarna på bordet, ja, Fear Factor älskade du. Ja, det måste jag säga. Av alla programmen det är favoriten. Att kasta folket ut för stup är ju roligt. Det märktes att du gillade det i avsnittet som vi har spelat in här nu. Och sen så pratade vi också om det som hände dig 2020 när alla uppdragen bara försvann. Ja, allt försvann, men det, i slutändan så några år efter så det är alltid så där, en dörr stängs, en ny öppnas. Mm. Men du kommer inte tillbaka till TV? Nej, jag trivs där. Jag har egen podd, jag har min YouTube-kanal, jag trivs rätt bra med min egen chef. Paolo, jag sitter här därför att du gjorde ett inlägg i natt där du i princip beskriver att du har förstört ditt liv, du har fattat ett beslut som har förstört ditt liv och det är rätt åt dig. Vad var det som hände? Jag har köpt sex. Är det någonting som du brukar göra? Nej. Det här var första gången? Det är första gången, ja. Och så pratade vi också just en del om den här så kallade cancel-kulturen som ju har drabbat dig. Ja, definitivt. Jag har gjort fel och absolut erkänt det. Betalat mina böter, tagit mitt straff. Men sen så kanske måste jag säga att det kanske var lite dumt. Inget ursäkta vad jag har gjort, men någonstans får det fan vara en gräns. Det här är TV-fabriken. Lyssna på Spotify, iTunes och Acast.